härligt. Det är torsdag igen och jag har en fantastisk gäst som han heter Bengt Andersson. Och han är en underbart busschaufför från 1999. Varmt välkommen. Varsågod. Kära vän, härlig att du är hos oss. Äntligen. Tack. Nu är det torsdag. Ja, det är tack trevligt. Själv. Tack för att du finns. Och du gör skillnad. Vi går vidare. Ja. Så ni ser vilken härlig, äkta glädje har den fantastiska busschauffören. Okej, vi går vidare. Kära Bengt, du är busschaufför sedan 1999. Ja. Och snart det är 18 år. Ja. Wow! Kan du berätta om det här? Hur många mil har du kört? Ja, omkring 40 varv runt jorden. Så wow. Får du räkna själv om du vill. Då har jag förstått 200... Ja, snart 200 000 mil ungefär. Wow, ja. Awesome. Och då har jag förstått att nästan varje dag ungefär 300 eller 500 personer som du möter det. Du påverkar deras livsglädje med din hej och god morgon. Jo, det är mitt mål att försöka ge ett positivt intryck så att människor inte ska minnas en sån där busschaufför, utan en busschaufför, de här småpojkarna, ska inte minnas mig som en tråkig, utan som en positiv minne. Så många berättar positivt och glad om dig och har en härlig minne. Så du undrar att, då har jag förstått att genom olika samtal som jag har fått, att du är en person att bry sig om mänsklighet och påverka människors livsglädje. Har hänt någon gång att du själv också... Jag får tacka dig att du finns och du är väl bemöttad. Ja, det är ju klart. I samtalen i bussen finns det flera kul exempel. Ja. Som jag massor egentligen under 18 år. Men ska jag dra något exempel? Ja, absolut. Eller hur? Ja. Vi alla väntar. Varsågod. Det var några år sedan från stan, det fallet. Och en ung kvinna kom fram och sa lite blygsamt: får jag sitta här? Ja visst, jättegärna, sa jag. Vill du prata så är det ännu bättre. Och så pratade vi. Hon var nygift sen 2 år. Och så hennes man då i samma ålder, så ungefär lite under 30 tror jag. Okay. Och så sa jag: 2 år, ja okej. Okay. Men jag har varit gift i 38 år. Wow. Då, det är 5 år sedan. Ja, oj, hon blev alldeles... Så sa hon: har du något bra tips? Och det kändes väldigt trevligt. Wow. Hon sa några enkla saker och vad bra, tyckte hon. Fint, ja. Fint. Så hon fick en fantastisk, kan man säga, en gåva för sin egen livskraft. För du är någon slags grund att gå vidare på kanske. Jag visste det. Ja. Helt otroligt. Och då undrar jag, du blev 65 år gammal. Kan vi tro? Han är väldigt ung mannen, va? I somras. Ja. Men fortsätter detta finalår? Vad betyder det här finalåret för dig? Jo, jag måste sluta någon gång. Och då tycker jag att det är bra att nu jobba heltid, kort tid ytterligare. Och sen gå ner 70% tjänst. Lite mer ledighet för familj och barnbarn och aktiviteter av olika slag. Ja, det har jag första familjen nu betyder mycket för dig. Ja, ja. Jag har du barn, barnbarn? Jag har 2 vuxna barn och 3 barnbarn. Ja, vad härligt. Och de behöver morfar, farfar då och då. Jag tycker det. Blir nu glad av farfar. Jag vill ha hemma, så är stolt. Ja. Hur försöker du underhålla din hälsa? Jag gör som ganska många andra. Tränar ganska aktivt. Mm. Vi har vid garaget ett bra gym. Så några gånger i veckan går dit.
plus badminton varje fredag kväll. Ja. 2 timmar. Jag ska komma fram med den. Det var hårt tempo. Men det är roligt. Väldigt roligt. Ja, ja. Men med mat, då har jag förstått att mat är viktigt för dig under tiden när man jobbar. Kan du berätta om det här, för att det är jätteviktigt? Jag slarvar aldrig med frukosten, även om jag börjar tidigt. Idag började jag, så jag gick upp 4:15. Och så frukosten, den ska vara genuint klok och vettig ändå. För då får jag start energi på rätt sätt. Det är viktigt. Vi har haft början av januari med Hej Huddinge, en speciell Hej Huddinge kring kultur och hälsa. Mm. Och då fokusen var den här genom hälsa med Peter Habib, var det kring den här starten av dagen. Mm. Handlar om frukost. Och det är fantastiskt att du hörde det här fint. Ja, man behöver energi. Nyttig energi. Värdefullt. Då har vi förstått hemligheten för att varför han är jätteglad och positiv morgonpigg busschaufför. Ja. Då har du avslöjat det. Det gör sin frukost. Det gör sitt. Vad är din favoritsport? Favoritsport? Ja. Oj då, ja, det är en badminton tror jag. Ja, det är den. Och cykling tycker jag mycket om också. Jag har cyklat mycket. Hur många gånger spelar du badminton? Varje vecka, på fredagarna, 2 timmar. I med kollegor? Mer än 25 år tillbaka. Wow! Med kollegor eller kompisar? Både kollegor och andra män i mogen ålder. Den äldsta mannen, han fyllde 78 år. Han är som en vessla, han är duktig. Mycket duktig. Ja, jag tror Hej Huddinge ska besöka dem. Överraska dem någon gång på den här badminton-afton. Hänger vi med? Ska vi göra det? Ja. Och hur känns det för dig? Vad tycker du om man spelar badminton? Man är med och den här omgivningen och ger feedback. Ja, förutom att vi svettas och bra motion och kroppen mår bra av det, så har vi det sociala. Vi har suverän skön stämning. Så vi sitter och löser världens problem, eller så glömmer vi alla världens problem och bara bollen. Mår bra till 1000. Wow! Ja. Och mycket fina tips. Mm. I grund och botten är du sådan person att hjälpa till. Vad innebär för dig att du bryr sig om? Man kan blunda och gå förbi. Ja, det kan man ju göra, men hur man mår efteråt, det vill jag inte försöka tänka på. Utan man mår bra att hjälpa människor. Man får alltid på något sätt feedback. Då eller senare. Och då man mår bra av sig själv. Men det är ju inte därför jag hjälper människor. Utan för att människor kanske behöver min hjälp. Det är grejen. Mm. Mm. Härligt. Vad är din favoritintresse? Ja, musik är ju viktigt för mig, väldigt mycket. Det befriar mycket, hela sinnet och innersta delarna. Det jag spelar själv. Och så är det ju förstås fotografering och lite bildkonst som jag tycker om av det här slaget. Och nu målning har börjat med lite grann på gamla dagar. Ja, det var ju först den nya talangen kommer fram snart. Din intresse blir ännu mer kring matlagningen. Ja, berätta lite om det här. Ja, tidigare år var jag väl så där lite halvslö man i matlagningssammanhanget. Någon söndag då och då kunde jag fixa. Men det var ingen större talang kanske. Men när jag var sjukskriven för snart 10 år sedan en vecka, tänkte jag, jag tar och lär mig lite matlagning. Jag jobbar mat lite oftare. Och det kände jag, wow, jag kände en sån stimulans, inre stimulans. Och finna, men jag lyckas ju. Och så blir det bättre och bättre. Och jag är nog ganska duktig idag, tror jag. Då ser min fru åtminstone. Ja, det är dags att vi pratar på din kära hustru och frågar vad hon tycker. Gör ett smakprov. Ja, precis, exakt. Men det är jag känner, om det tar 1 kvart eller 2 timmar. Jag bryr mig inte. Jag bara njuter av att syssla med det. Och föräldrar kan påverka deras barn att lära sig
har respekt, till exempel du är busschaufför och du tycker att när barnen kommer in ska förstå regler och rutiner kring hur ska man sätta sig i bussen, hur ska man kommunicera, ska man inte kanske skrika eller sparka på varandra eller lämna sin fot på stolar, eller gör sönder busshållplats, glasen kan man säga, förstöra. Vad tycker du? Det här är dagens problem. Det är ett jätteproblem. Jag kan berätta en sån sorgligt exempel. Jag skulle hem med en helt spritny buss som var orörd, luktade plast, ingen hade gått på golvet. Jag skulle hem till ett gäng militärer som skulle till Balkan, det var mer än 10 år sedan. Och det var en blöt halv vinterdag, fuktigt och smutsigt. Jag tittade backspegeln när killarna satt sig längst bak. Stora, feta kängor, smutsiga, långt på sätena. Det är inte sant, tänkte jag. Vad gör de? Men jag sa till deras sergeant eller kapten, vad det var. Sätt till killarna, det är en helt ny buss. De får inte göra sådär. Sätt till killarna med en gång. Det var otroligt märkligt att de inte hade bättre sinne för det där. Men det är vinter och det snöar och det blir kaos. Och många resenärer blir extra stressade. Men helt enkelt, vi glömmer bort att busschaufförerna också kan drabbas. Alltså, vi glömmer bort det. Vad upplever du? Vad tycker du? Hur fungerar med det här vintersäsongen? Ja, jo, det får ju många problem. Man skäller ut väldigt mycket på er när man kommer i bussen. Ja, men det är inte så många. De flesta, ganska många, ja, flesta kanske är ganska toleranta i de omständigheterna. Jag tycker faktiskt det. Men jag tror att också de vill känna den chauffören kommer, den chauffören, lite olika chaufförer. Med sina olika personliga egenskaper av humör och liknande. Och då vet de att den chauffören, då ska jag tiga, då ska jag inte ens gnälla. För då får jag en utskällning ungefär. Det finns tyvärr ett exempel. Och så vet de att den chauffören, han är ju bussig och han kör bra kanske. Och ja, sådär. Då kopplar de av och har hänsyn och tolerans. Jag tror att det oftast fungerar så. Så man hoppas att chauffören är lika bra då som nästa dag. Du bär med dig så många kan man säga historier och upplevelser hem. Så hur de här historierna, livet varje dag påverkar dina egna vackra känslor och din livskvalitet och kraften att du ska starta dagen igen och komma på arbetsplats. Ja. Jag brukar ju berätta för min fru ganska ofta. Men ibland säger hon, nej, nu vill jag inte höra mer. Nu räcker det. Och jag försöker förstå henne, det gör jag väl också kanske. Vilken historia, det är dags att du börjar skriva bok. Ja, jag var faktiskt inne på det för ett antal år sedan. För det var så många grejer som fastnade mitt minne. Som var både roliga och allvarliga. Jag sa till kompisar, vi måste skriva en bok. Om busschaufförens vardag. Ja! Men, ja. Det har inte blivit tid över. Busschaufförens tid är lite olika än andras tid. Om någon som är intresserad att bli busschaufför, vad kan du rekommendera? Jag tycker att det är ett spännande yrke i många avseenden. Just nu håller jag på att uppmuntra en ganska ung kvinna som vill bli busschaufför från en annan jobb. Och försöker stötta och hitta på, peka på det. Kämpa. Ja. Vilka väg brukar du köra? Ungefär. Ja, det är ju Glömstavägen och sjukhuset. Du kör blå linje, kan man säga. Ja. Ofta 172 mot Skarpnäck och mot Norsborg. Ja. Ja. Var det så, vad har du upplevt som är positivt i kommunen? Vad ska man säga? Det är svårt att säga vad man upplever i kommunen när man passerar en kommun. Det kan vara om det är välstädat, om det är fint eller sådana saker. Mm. Fast man kan säga att människor som åker buss är olika i den kommunen delen eller den kommundelen. En del har mindre bra rykte bland busschaufförer. Andra har bra rykte.
på olika sätt. Antingen med betalning eller glatt bemötande eller hej på morgonen eller sånt där. En del grupper, områden, hej. Andra, hej. Det är så olika. Ja, det är olika upplevelser. Det var en kul grej för några år sedan. Jag sa hej och god morgon, en efter andra. Ingen svar, ingen svar. En äldre tant satte framme. Tänk, sa hon. Tänk, de flesta går in och ser inte ens att det finns människor av kött och blod som sitter där. Tror de att det är en maskin? Så sa hon tanten. Wow! Ja, det var faktiskt full träff, tyckte jag. Vår kära Bengt, han började jobba från 1999. Wow! Kan vi säga 90-talet? Ja, förra årtusendet. Och duktigt, var det så här? Eller man betalade med pengar? Det var småkuponger. Småkuponger. Stämplade. Jaså! En gammal stämpelapparat från unika tider. Och den slutades med, ja, låt säga, mitten av 2005. Jag minns inte exakt det omkring. Tack och lov tänkte vi, det museet för mål tyckte vi det var. Var det jobbigt eller? Ja, den var ju dålig, stämpelfärg man skulle fylla på och då man glömde av. Och många kollegor hade inte gjort det, stämpelfärg syntes knappast någonting. Och skulle de visa, det stod ju ingenting nästan alls. Oj. Och det var vissa problem. Men det var inte så här att man betalar med pengar, ja, som man kommer in och växlar, ja, pengar. Det var kul att komma hit och snacka. Underbart! Då tackar vi våran käraste hjälte, glada Bengt Andersson, och vi ser fram emot att träffa dig och uppmärksamma vi om hans vernissage med underhållning.